Get full access to over 10,000 episodes with your paid subscription. MyOutdoor TV. Start your free trial today. Fjällriporna. Titta helg, va? Titta helg. Bra tjejer. Bra är bra, där är rätt. När de stannar direkt i stöt, då får man mer situationer direkt av. Söka lite. Sitt! Skjut. Bra, där är rätt. Den här filmen handlar om ripjakt med stående fågelhund. Vi har filmat tillsammans med Mattias Westerlund som för stående fågelhundsjägare säkert mest är känd som hundresör med hundskolan Vision. Och det här har gett oss ett par praktiska fördelar. Den ena är att vi har kunnat pumpa honom och lite praktiska tips om ripjakten. För han springer mycket med egna hundar och även med andras hundar som är på jaktträning under hösten. Så han är verkligen ute mycket. Så där har vi lite att hämta. Och sen har det också gett oss att vi kan visa fördelarna med att ha riktigt väldresserade hundar på fjället. Det här är ingen dressyrfilm utan det är en film om jakt. Och i den mån vi presenterar några tips så handlar det om att hitta ripa och skjuta ripa. Vi visar hur ni kan jaga, hur ni kan lyckas lite bättre. Vad ni kan och inte kan göra runt hundarna. Och även då hur en proffsdressör som Mattias väljer att göra eller inte göra i jaktsituationer. Och det är ganska intressant för det är inte alltid precis vad man får lära sig och vad man tror. Det är positivt. Ja, vi får väl hoppas att de är här någonstans. In, söka lite. Luktar det lite gott? Bra, duktig tjej. Det är så där man vill de ska ta riset. Om hon inte kom på 30 sekunder här, då borde hon stå. Jag är beredd där. Där är de. Ja, det är rätt, ja. Vi har försökt visa jakt i september och oktober i den här filmen.
Den här jakten fortsätter och är det väder för det och inte för mycket snö så går det att jaga hela säsongen ända till 15 mars som då ripjakten slutar i norr och Västerbotten. Så vi vill gärna lyfta fram att det här är en jaktform som faktiskt inte bedrivs första veckan på jakten och som man sen glömmer bort, utan det här är vardagsjakt, särskilt för norrländska jägare naturligtvis, under hela säsongen. Sen så kommer vi att jaga ripa i den här filmen. Vi kommer att skjuta ripa. Det är precis som när vi gjorde duvjaktsfilm nere i Skåne och Värmland, att vi sköt fågel. För riporna är en vanlig småviltart i Norrland. De tål jakt bra och dessutom är de goda. Så vi fäller fågel. Vi går inte omkring med hundarna och tränar och skjuter i luften och håller på med sådana saker. Utan här smäller det. Så det är lika bra att ställa in sig mentalt på det. Nu ska jag bara gå fram och brömma hon igen för det. Duktig gubbe. Tack så mycket. Här. Tack så mycket. Måltas. Sökerbort. Sökerbort. Du plockar upp nummer 2 där. Ja. Bra, duktig tjej. Bra, gumman. Här är rätt, ja. Så ska en ung hund jaga. Bra, gumman. Duktig tjej, ja. Bra, där är rätt. Bra, kicka. Här är rätt, ja. Hon kan ju inte apportera än, hon är så liten, men jag ska bara skicka fram hon på mig. Bra! Wow! Lill Snoopy! Bra, lillan! Är det rätt, ja? Bra, gumman! Är det rätt, ja? Bra, tjej! Bra! Jag skjuter någon till, men jag tänkte nu är vi första som där allting är helt perfekt. Bra! Är det rätt, ja? Bra! Upp, va? Ja. Nu jagar vi andra riktningen. Här har vi det.
Bra! Här är rätt, ja. Duktig tjej, ja. Bra, Kicka. Här är rätt. Fin tjej. Här ser ni en otroligt dresserad hund. Såg ni vad som hände? En fågel flög upp och låg sig ner. Han satte sig bara igen. Sen ställde hon sig om och tog ett nytt stånd och gör att vi kan ha kvar hela situationen. Jag fällde en där, tyvärr skadade jag en. Ja, men jag ser den där, den har redan fallit. Den där följde borta, va? Den ligger hit om krönet. Det är den lilla, lilla, alldeles knallgröna busken där. Just det. Den ligger bara 3-4 meter hit om den. Och här har vi det där på ripjakt. Får man då? De må vara så här lugn. Bra tjej. Det här är också en ung hund, jag glömde bort det. Men jag ska berömma hon. Åh, varsågod. Bra! Jag skjuter ingen mer. Bra, där är rätt. Duktig tjej! Stanna! Det är bara där borta vi knuffar. Vi knuffar i norra i den här riktningen. Ja. Vem vet vad som finns på. Bra, duktig tjej, ja. Där är rätt, ja. Duktig Kicka, ja. Bra tjejen. Bra, där är rätt, ja. Duktig tjej, ja. Där är rätt. Bra. Där. Och här ser man igen när hundarna är så där komplett lugn. Då får man situation på situation på situation. Jag tar honom. Bra! Sitt! Bra! Duktig tjej! Där har vi båda två. Då väntar vi.
Vänta, då får hon gå på och låsa fast dem. Bra! Är det rätt, ja, duktig tjej, ja. Bra, duktig kicka, ja. Duktig tjej, ja. Bra, där är rätt. Där är rätt. Bra. Där är rätt. Sucka le. Sitt! Duktig tjej. Bra kickan. Gå på ovansidan av honom, Ulf. Men bakan för hunden. Sitt. Där är rätt, ja. Duktig tjej, ja. Där är rätt, ja. Duktig. Jag ville bara att hon skulle få gå fram till. Ja. Så fint. Nu börjar vi komma i form. Det blir två bra dagar. Ja. Äntligen. Alltid när jag jagar ripa på ett nytt ställe så börjar man som här att man går igenom alla typer av mark. Man börjar en bit ner i skogen och så jagar man sig upp mot det kala för att hitta riporna på vilken nivå de är på. För det varierar lite från dag till dag och väder till väder. Och... Stämmer. Och hur sent vi är på säsongen och så vidare. Ja, så vi, ja men då börjar vi. Vi börjar här då. Vi börjar här och så sen så ska vi släppa på. Vi börjar med den här hunden och han ska få gå här i lite medvind. Men det är ju så när man jagar i fjäll att vi kommer inte alltid kunna välja rätt vind utan vi jagar på oss fram här och försöker få sidovind. Och ska vi se vars fåglarna ligger på vilken nivå de är. Ja. Här nere är det inga bär än, ja, men de kan ligga här nere i alla fall nu för det är den tiden på dagen. Ja. Det är ju så här att oftast kanske man bara jagar med en hund. Idag har vi ju flera hundar med oss, men har man en hund, då börjar man i björkskogen. Så går man sakta fram i ungefär 10 minuter. Har man inte hittat någonting då, så tar jag in hunden. Och så får han gå fot med mig till nästa område, just under Karlfjället. Ja. Och då släpper jag, så går jag väldigt sakta fram och jagar mig väldigt metodiskt fram. Ja, precis. Där. Idag har vi mer hundar, så då kan vi trycka på lite grann. Då kan man gå på vid... Ja. Vi kommer att kunna hålla ut 7-8 timmar lätt om vi vill, för vi har så många hundar. Här ser man ju igen, nu kommer vi in i nästa typ av biotop. Här ändrar det ju jaktkaraktär. Här får vi de här risen och det blir ännu mer öppet. Och så här ska man vara extremt noggrann nu när man kommer upp från skogen. Ja. Att man verkligen får med sig det här och som att vi får hunden att ta det här. För sen ska vi då prova olika nivåer även uppe på det karfjäll. Många kan tro att ett karfjäll är bara ett karfjäll. Men det finns massor med olika nivåer inom karfjället. Ja, men vi provar oss framåt. Uppåt. Gör du någon skillnad beroende på tid på dagen? Om du söker platser där de kan beta eller platser där de kan vila eller någonting? Tänker du olika morgon, kväll, middag? Det gör jag absolut. Det gör jag absolut. Och man kan säga att mitt på dagen då ligger de ju... I dagsläge oftast någonstans. Ja. Och då blir det direkt kontakt med fåglarna. Ja. Så kommer man väldigt nära dem oftast.
Men så här mitt på dagen, då, vad är sannolika platser att hitta dem då när de vilar? Liksom? Alltså de sannolikaste platserna man kan säga med erfarenhet när man är ute, det är ju det att det finns gott om skydd oftast. Ja. Och det behöver inte alls finnas någon typ av mat. Nej. Och man ser här också, nu är vi ju uppe mot det kala. Och då kan man ju tänka lite grann på sig själv beroende vad man har för kondition. Men nu är vi väldigt nära den högsta punkten. Så nu går vi på den högsta punkten och sen faller en nivå emellan istället för att söka det i rätt vind. Ja, just det. Ja, för det handlar ju lite grann om att lägga upp en rutt så man får jobba i rätt vind. Så mycket som möjligt i alla fall. Vi kommer ju aldrig få jobba bara i rätt vind. Men vi vill ju ha det den längsta delen av tiden. Ja, och de finaste områdena är rätt vind. De finaste områdena i rätt vind, alltid. När man är så här högt upp på fjället så får man aldrig lämna en sån här gryta oavsett vilken tid det är på dagen eller vilken egentligen årstid det är. Kanske inte precis på vinter men i alla fall på barmarksjakten. Här vill vi nu att hundarna ska ta det här så noggrant som möjligt men vi vill inte falla hela vägen ner med myren och bäckarna. Utan även om vi har flera hundar idag men det är så pass varmt, så ska vi fortsätta sen och gå upp på fjället för att ta hela den här nere i rätt vind. Det är för att den är ganska intressant. Den är väldigt intressant. Ja. Om det är så, tänk er så här när man jagar ripa, att man ska ta de mest intressanta områdena. De ska man vara absolut mest noggrann i. Ja. Och sen områden däremellan. Där kan man gå på lite grann fortare. Ja, beroende på hur många hundar man har, vilken typ och... Ja, och nu har vi vinden in så här. Nu har vi vinden in så här. Så vi tar den här kanten lite sämre vind för att få gå där nere i fin vind. Helt rätt. Mikrofonen var ännu mer noggrann. Ja. Nej, där for de. Satan. Ja, de stack där framme. Sitt! Bra! Där är rätt, ja. Duktig tjej, ja. Hur viktigt det är just att ta de här svackorna som är här. Ja. Och du ser här, vi fick resultat i det också. Och jag sa så här, jag tyckte att hunden sökte igenom det här bra, men jag tyckte den slarva på ett område och därför ska jag skicka ner hunden. Och vad händer vi skickar ner hunden? Ja. Resulterar direkt i en fågeltagning. Mm. Sen borde husse då ha varit med på skjutbanan, såg det ut så. Ja, men det small väl aldrig? Det small. Jaha, du sköt lite grann. Men jag tror det var fel just på den här ammunitionen. Ja, det fanns ingenting i den här, just de här skotten. Var ris då kanske. Ja, det men det var någonting som... Det är så när man är snår när man handlar ammunition. Och så tunga grejer. Ja. Vakar ner på kärnen. Gjorde det? Gör den där ner ett hemligt kärn. Det finns några sådana. Det är kanske det mest vanliga namnet på en bra fjällsjö. Ja, näst efter fisklös kärn. Precis, det är den andra. Men nu öser vi på ganska bra här fast det är mitt på dagen och ganska varmt för vi har mycket hundar. Men... Hur skulle du ha lagt upp dem? Du hade bara en hund kanske? Det bästa är alltså att hamna någonstans 4:30 på morgon. Ja. Kan man säga. 4:30 fram till... Och har jag en hund då gör jag från 4:30 och så försöker jag gå de här områdena, ta korta pauser, ta kaffe eller stanna upp i alla fall. Och så vid 8:30 så avbryter jag. Ja. Ta en lång lunch eller vila eller göra något annat och så förflyttar dem och så jagar jag sen kvällen också. Ja, och då kan man säga att det är samma sak där. När det börjar bli för mörkt, ja, då blir de skygg igen. Okej, okay. För det är lite roligt med träskällarna. Då är det ofta så att ju mörkare det blir desto tryggare fågel. Men det är inte riktigt sant med riporna. Nej, inte på samma vis.
Sitt! Där ser jag ripa i luften. Ja. Ripjakten blir så svår i skogen på det här viset. Han är bättre senare på säsongen. Det är därför jag ville hålla mig utanför skogen. Men jävligt spännande. Fast det blir inte... Man vill ju... Man vill komma i en bra situation. Bra! Sätt den där linrot, du hinner. Ja, nu är det för sent. Tack så mycket, lilla hund. Även om vi är inne så här pass tidigt på säsongen som vi är, så är de mycket värskare. Vi rör oss också om vi tittar på allt löv som ringer. Mycket, mycket, så att säga, otystare. Och därför, vi har ju sett där flera situationer där fåglarna har gått 50 meter och hundarna har stått. Vi har kommit 80 meter ibland på riptupparna och ibland har vi kommit då tillräckligt nära så att man ska alltid inte gå, man kan inte gå och prata i skogen. För man har ju många som tänker att kommer rypjakt, du kan prata hur som helst och vissla och ropa och skrika. Men det är ingen vinnande melodi. Nej, då viskar vi. En sån här plats som vi ser framför oss här med stenskravel och vi har det kala fjället och den täta skogen kan vara helt värt att kolla, framförallt mitt på dagen. Man kanske inte vill gå och jaga så mycket sånt här, men mitt på dagen så en hel del tillfällen så kan man hitta ripa i det här. De hittar skydd här och vilar här på dagen. Just det. Ja. Här är det ju så, här vill man ju att hunden ska ta med vägen ut här på myren. Men man får inte heller lämna de här svackorna. Nej. Rent traditionellt sett på många jaktar under många år så finns det mycket fågel i sådana där. Ja, så det markerade sänkan och så bäckdråget här nere. Ja. Ja. Sitt! Bra tjej. Här är rätt, ja. Ser du här, nu är vi nästan tillbaka på samma ställe där vi började. Och fåglarna är tillbaka på samma ställe. Ja, verkar så. Det skiljer alltså 100 meter. Ja, ja, precis. Så det är fåglarna som ligger kvar på väg upp mot där de låg i morse. Ja. För det är väl bara två som har lättat. Det är bara två som har lättat, ja. Ska vi, vad heter, släppa på Moltas en sväng upp i riset där en bit till. Och sen så faller vi ner och så har vi, nu har vi fåglar ditåt också. Han går efter, fan. Helvete, han kör upp allihop. Han kör upp i... Helvete. Och du såg, han stod jättesnyggt och gjorde de där grejerna. Det var bara det att när fåglar får upp kunde han inte hålla sig. Och så sen vill han gå närmare och precisera. Och det är ju bra. Det är ju jättebra. Och då när han går närmare och preciserar, då går den kan vi, det händer alla hundar. Den som säger att det inte är hända, han ljug. Gå på. Men då blev han het och ville förfölja. Och då när han förföljde dem, då kör han upp resten av kör och då blev han ännu mer het. Och det är ju det, man kan ju säga så här. Det här kanske är det vanligaste ripjakten. Thank you.
för att få en bra riphund så vill man lära dem att de får ju självklart gå igenom det här och ta kala och titta på det. Men man vill lära dem att jaga, som vi ser hunden som kom här uppe, som kom ut här, men direkt gå in i riset. För det är ju här oftast man hittar fåglar. Så man, hur gör man då för att få hundarna att förstå det? Jo, det är att lära hundarna att man är inne i riset och hitta fåglar. Hittar de några fåglar här inne, då kommer de bli väldigt motiverade. Hittar de dem alltid utanför, så att säga, då kommer de bli mer motiverade för det. Och det är svårare att få dem att lära dem att förstå att de ska vara i riset, lite beroende på raser, än att springa ute på det öppna där det är lätt, det kan vem som helst. Har jag en hund som jag ser förkärlek som vill springa på det här öppna på utsidan, då styr jag in hunden, eller ännu bättre, om man har en jackkompis eller man har ju som i mitt fall flera hundar, att jag ser att fåglar slå här. Och då tar jag den hunden som inte hade det fågelarbetet. Nu vet jag att, och så säger jag till hunden, du lilla, vi ska söka det. Bang! Så hittar de man. Då känner jag två saker. Ett, att de vill gå in i riset, men mina handtecken eller förarens handtecken blir väldigt betydelsefulla. Att titta, pekar, det finns det fåglar. Ja. Jaha. Vi går. Bra, vänta. Jag är beredd, det kan flyga upp. Bra, stanna där bara. Stanna där, Ulf. Bra, där är rätt, ja. Där är rätt, ja. Duktig tjej, ja. Duktig kicka, ja. Den här hunden har ju stått, rest flera gånger, varit upp på situationer, på situationer, på situationer. Man ska absolut inte skicka hundar på apport varje gång, det behöver man ju inte. Vi har ju tre döda riper här framför oss. De kan vi gott och väl gå och plocka upp själv. Så det är ju så, vi har, om vi börjar plocka upp den första ripan, sen tar vi de två andra. Men det jag vill är också titta på, då får inte hunden apportera varje gång. Och det gör också att hunden kommer fortsätta att vara så här lydig och lugn. Duktig tjej. Åh, varsågod. Bra gumman. Fint. Åh, varsågod gumman. Bra. Nu stämde ju skyttet också. Nu har vi tre skott och tre ripor. Ja. Mycket av den här jaktformen är trevligt. Man går och försöker hitta fågel och det är en fantastiska miljöer, väldigt fina hundar, allt är jättetrevligt. Men det kan ibland också hända saker där man måste tänka efter lite grann. Och här kommer en scen som jag inte är så särskilt stolt över själv, och jag tror att ni kan gissa varför.
Jag vågar inte skjuta. Det är högt, gubbe. Här, här. Ja, lille Moltas. Kom då, lille Moltas. Ja, tack så mycket. Fin hund. Det som hände här var att vi gick tillsammans med Moltas och markerade att det fanns vittring i marken. Och sen gled han iväg lite grann framför oss och så lättade han ripa så mycket ganska lågt. När jag sköt första skottet så tyckte jag fortfarande att det kändes helt okej. Okay. Andra skottet gick lite grann av bara farten. Jag fick ripan och det var ingen akut fara för hunden, men det var närmare än jag skulle vilja skjuta. Jag ska inte be om ursäkt för det jag gjorde, men det här är något som ni ska försöka ha i huvudet när ni jagar med stående fågelhund. Att det här när man svingar med fågel kanske måste skjuta ett andra skott. Det är ganska lätt att tänka vad man gör när man skjuter första skottet. Men vad händer sen? Vad händer när situationen hettar till eller flyger fågel och man ska skjuta ett skott till? Det tål att tänkas på. Och är ni nya på jaktformen och går med någon annan, så tänk på att vara försiktiga runt hundarna. För det här är obehagligt och det här är ett sånt skott som jag ångrar att jag tryckte av. Nu gick det bra, men det där är något man måste se upp med. Där. Bra! Där är rätt, ja. Skjut om du kan. Vänta, hon är kvar. Vi skjuter om det ligger kvar någon. Det är det här som är problemet med nyslagen. Ja. Vänta din lort. Skjut bara om du flyger upp. Jag går upp hit till honom. Men du är beredd att skjuta. Gå inte förbi hon bara. Bra, där är rätt, ja. Duktig tjej. Jakten är ju en enorm lång jakt egentligen. Nu kan det ju just den här tiden när alla löv har trillat ner, det kommer väldigt, väldigt lite snö på fjället, så kommer det göra att fåglarna är varsk. Och det man vill då, om man går ut två kompisar kanske på jakt eller själv om man har en eller två hundar, det är att man försöker hitta så mycket terrängtyper som möjligt i ett och samma område. Och så tar man sig fram, men nu är det ännu viktigare att man är tyst när man är på väg upp till hundarna. Ja, det är skyggare fågel nu. Men nu har vi den vita, vi har ju fått den här kanten, så att jag gissar att vi har en ganska bra chans att de vill ju hitta någonting där de känner sig skyddade, för de är ju vita nu, mer eller mindre. Så att vi har det vita, och om vi inte hade haft snö hade vi gått på stensgraver där uppe, eller täta ris. Det är ju stensgraver och branter, det är ju där de sitter kanske. Ja. Det ser vi, har ju tökt där, tänker jag. Det, här är det ju. Men vi kan göra så här, vi jagar och så ser vi. Vi får ner hunden där i alla fall. För ja. Det ser lite slätt ut här, ja. Men då är det inte lika kul. Känns det som. Det är ju som branterna och skravlen när man vill åt på något vis. Ja. Han är inte säker ännu, men han har ju definitivt någonting uppe i vind där. Jag vill inte gå upp på hyllan och titta ner på rakarna.
den någonstans? Där går hunden. Han har inte preciserat den än, han gick vidare. Det är klart att de kan ha flygit om det satt några fjällriper här och tittar på honom, så kan de ha stuckit ut allt vi såg. Ja, när vi var på baksidan knixen. 127 meter däråt står han. Bra, duktig tjej. Fan också. De där såg väldigt vit ut. Ja. Det var två vita vad jag såg. Va? Två stycken vita två såg jag. Två väldigt vita. Ja. Men vi är på rätt nivå. Ja. Vi ska fortsätta här precis som jag sa, in upp här och så innan vi faller ner. De flög ju in i den här dalen. Ja, jajamän. Det blir inte sista vi ser dem kanske. Han är där nere, hunden också. Ja. I svackan. Kom igen. Moltas. Kom här. Så ja. Bra. Ja, där är rätt, ja. Duktig tjej, ja. Bra, Kickan. Där är rätt, ja. Får jag gå ner och hämta dem där då bara? Bra, det är rätt. Ja. Det är rätt. Ja. Bra. Kul fjällriper. Ja. Bra, gumma. Ja, mycket bra. Jag hade tänkt vi skulle ta en till med hund. Ja, jag tänkte bara att vi skulle ta en till. Ja. Det är ganska typiskt fjällriper att om man stöter dem så flyger de en liten bit. Sen sätter de sig gärna någonstans där de ser bra. Och i det här fallet så hann vi inte långt efter den första situationen förrän det satt en av riporna på en sten och sträckte hals väldigt, såg ganska orolig ut. I det här läget så kan man förstås prova att släppa på en hund, och Mattias var inne på det, men min känsla för en ripa som sitter på det här viset är att den kommer inte att tåla så mycket mer. Däremot så tror jag att man med en rask ansmygning kan komma in på hagelhåll och få ytterligare lite mat med sig hem ur fjället. Där gör alla olika. Personligen så föredrar jag en god chans att skjuta ripan framför en dålig chans att få en fågelsituation för en hund. Så att då går det så här. Och det var inte tråkigt det heller faktiskt. Sög fast. Thank you.
Bra! Bra! Duktig tjeja! Sitt snyggt! Här är rätt, ja. Duktig tjeja! Bra, gumma! Ja, det var ju kul. Bra tjeja! Här är rätt, ja. Och här såg man ju att man nyttjar den där långa vansen. Du ser att jag kan stå i vilken riktning som helst och resa en hund mot oss. Så vi kan stå där fortfarande öppet för att skjuta. Det var jättesnyggt. Bra. Kul. Tja, tja! Bra! Bra, duktig tjej. Nu ska jag, även om hon är så här lugn så har jag inte tänkt att hon ska få apportera den här, för den är ju stendöd. Ja, finns ingen anledning. Den, du kan gå och hämta den. Fin. Riptupp. En tjej. Tjeja. Är det. Bra. Det är sällan jag är nöjd, men nu var till och med jag nöjd på det här. Ja. Ja. Här har vi ju fjäll- och dalripa. Det är en ganska tydlig storleksskillnad faktiskt. Nu är det här en stor fin riptupp, fjällripan. Men det är rätt tydlig storleksskillnad. Sen är det ju ganska solklart också att fjällriperna går i en grå nyans med lite sånt där gulbrunt, men de är väldigt gråa egentligen, medan dalriperna är rödbruna. Om man jämför näbbarna så har fjällriperna betydligt klenare näbb, spetsigare och smalare, medan dalriperna har ju som en liten papegojnäbb, riktigt kort och tjock. Så det är också en sån liten hjälp för att se skillnad på dem. Men tar man det här med det ljusa och mörka, eller vad säger jag, rödbruna gentemot det gråsvarta nästan, så är det ganska tydligt så länge det finns sådana fjädrar kvar. Storleksskillnaden är alltid ganska tydlig. Och sen en annan sak är faktiskt att de brukar säga att dalriparna har vita klor och fjällriparna har svarta. Det är väl att ta i, men fjällriparna har lite mörkare klor som regel. I vinterdräkten kommer de här dalriperklorna faktiskt att vara ganska vita. Men ja, små skillnader, fina fåglar. Bra gubben! Här! Bra gubben! Här då, här! Kom då! Tack så mycket din lusbudel! Den där var din! Ja, trevligt. Betydligt mindre än den förra. Ja. Men trevligt ändå. Fin ripa, fint jobb. Det tackar vi för. Tackar vi för. Ja, då blir det i din väska den här gången. Släpp på han igen här. Det kan gott och väl, i och med att det är storleken så kan jag tänka mig att det kan ligga på en till. Att det är över en kull. Såg du var nära den då? Ja, det var jättebra. Men du ser, det som blev bra var att vi gick ju ovanför vinden. Ja, jajamän. Ja, man går ju inte efter hunden. Man går ju efter vart fan är ripan. Han måste ju vara uppe i vind. Dit går vi. Tänk på att när man åker upp till fjäll så kanske man har en hund och ska man jaga några dagar. Att börja ganska långt ner i skogen. Kolla där kort om ni hittar fågel. Om ni hittar fågel där, då får man göra ett val. Ska vi jaga här hela dagen eller ska vi avbryta efter ett tag för att gå upp sen med hundarna i fot och släppa upp på fjället? Och det är ju för att ha en hund hela dagen. Ungefär som i fiske. Man testar ett fiskeställe och sen flyttar man sig. Där har du varit.
Okej, nu har vi gått över Karlfjället här. Vi har haft två indikeringar, men vi har inte sett några fåglar flyga upp. Men vi är så nära, så nu vill man gå upp och så vill man kolla de här risen och de högsta topparna. Hittar vi ingenting där, då kommer vi direkt falla tillbaka två nivåer och jaga där, där vi har haft indikationer. Det är bara gå då. Det är bara gå. Jaga på lite till där. Hon har ju tagit, men vi ska testa riktigt högt en gång. För sen om vi lämnar det här så lämnar vi det för allt. Vi ska se lite vad vi gör. Annars provar vi högt där borta. Ja, nej, men det känns ju som att nu har vi gjort den första stickare. Men du får känna du. Du vet ju ställena. Söka lite. Ja, duktig tjej. Duktig kickare. Vänta. Ja, vänta. Vänta, jag ska bara... Dior. Sitt! Det var kul att se den här svarta pointertiken Dior nu i fågelsituationen. Jag gjorde ett reportage med henne för, tror det är 7 år sedan. Hon är 9 år gammal nu. Och man brukar ju säga att de blir olydare och olydare om man jagar mycket mer dem och ju äldre de blir och skjuts mycket fågel. Men hon är fortfarande väldigt lugn i floget, så man ser att det går att hålla nivån. Sen är det en helt annan femma med min egen lilla vuffsing. Han gör ju det ena efter det andra här. Och han var ju faktiskt väldigt duktig och lydig vid unga år. Jag fick mycket hjälp av Anders Landin att träna honom, eller rättare sagt, han gjorde grovjobbet. Och den odåga vi ser idag, det är min skapelse. Så att, det är klart att en del blir värre och värre. Men det är knappast en naturlag, utan det är nog husses eget fel. Men han går ju att skjuta fågel för. Där står. Sitter, tyvärr. Bra! Det här är rätt, så. Det här är rätt. Bra, gumma. Det här är rätt, ja. Söka li. Jag såg en som sprang. Ja, jag såg honom. Han satt där. Ja. Det har blås. Det gör det i alla fall. Blås, det gör det i alla fall. Vi har vind idag. Ja. Vi har vind så det räcker att bli över idag. Bra! Sitt! Sitt! Bra! Duktig tjej! Bra! Apport! Här! Duktig tjej! Duktig tjej! Duktig tjej! Bra! Åt! Plocka upp den, för jag tror det är mer här. Jävligt! Vi väntar, vi låter dem låsa fast den, Lindor. Låt dem låsa fast den. Han är här någonstans, är du med kameran? Nu låter vi dem gå på.
Det är beteslöpe, Lindrot. Var bakom här. Där sitter han. Där störtar han. Där går han ner. Ja. Den där ripan. Den tar vi. Om man har en känsla av att en fågel har blivit träffad av något hagel, så i och med att man jagar med hund så har man en väldigt bra chans att hitta den fågeln. Om inte annat så försöker jag få riktningen som fågeln flög i. Om den försvann utom synhåll över ett krön så försöker jag följa riktningen och se till att hunden får jobba i bra vind från den tänkta linjen som fågeln fortsatte i, för då är chansen ganska stor att hunden hittar fågeln på fjället. Det är ändå ganska goda vittringsförhållanden och rätt öppen terräng ofta. Om jag kan följa fågeln med blicken så gör jag det så långt som någonsin möjligt, för att många gånger så kan man se fågeln gå ner. Antingen så dör den i luften och faller ner, eller så ser man vart den sätter sig och så går man upp och så får man en chans till. Och i de fallen kan man många gånger hitta fågeln alldeles utmärkt även utan hund, men hunden är ju alltid en försäkring. Så att om man får en känsla av att fågeln är träffad så ska man följa efter och göra det ganska ordentligt, för det är mycket goda odds att hitta de fåglarna. Gå in till sidan. Den här ripan vi sköt på backen nu, jag och Mattias, vi sprang upp här bakom björken. Det var den som blev påskjuten i fågeljobbet i utförsbacken i stensgraven. Så såg vi att en av dem blev dålig och flög upp på fjället. Vi gick efter den, fick en stöt på den och flög den förbi, och så sköt vi på den igen. Och så flög den ner och la sig här. Och den var fortfarande så pass att den lättade när vi kom. Men vi fick i alla fall reda ut skadeskjutningen. Så det här är den ripan. Ska vi bara plocka upp den så fortsätter vi att se vart de andra tog vägen. Vi lämnar er här en blåsig oktoberdag på fjället och vill väl egentligen bara påminna om att november är också fint. December kan också vara bra. Det är bara en fråga om snödjup och temperaturer. Det går att köra hund på skaren senare under vintern också, eller på hårdblåst snö. Och frågar ni hundarna så är de säkert sugna. Ripan tål jakt. Fjället ligger där och säsongen är lång. Så glöm inte bort att det här handlar inte bara om några dagar i augusti, utan det här är vardagsjakt för massor av jägare, och det är en lång säsong som mycket väl kan utnyttjas och gärna ska utnyttjas också. Hundarna kommer att gilla det och ni har nog lite kul längs vägen också.